شكرا جزيلا. Ja, ibland är det tufft att vara USAs president. Under en presskonferens i Bagdad, Irak på söndagen blev George W. Bush attackerad av skor. Det var en irakisk tv-reporter som tappade besinningen och först kallade Bush för hund på arabiska och sedan tog av sig sina skor och kastade dem på honom. Som tur var för Bush så siktade reportern ganska dåligt. Presidenten kunde lätt ducka undan från de flygande projektilerna. Luttrad som han är tog han hela attacken med ro. Jag kände mig aldrig det minsta hotad, sade presidenten till Reuters efter incidenten. Övriga irakiska reportrar bad också George W. Bush om ursäkt för deras hetlevrade kollega. Bush, som är i Irak på ett farvälbesök, anlände under lördagen. Det här är sista gången han besöker landet i egenskap av president. Och tur är väl det, för nästa gång kanske reportern har hunnit ställa in siktet.